20-37 eller 20-36. Ange en funktion vars derivat alltid är positiv. Jo. F av x är lika med x addera med 2 till exempel. Och det här går upp hela tiden ju. Ja. Alla kurvor med. Alla linjär funktion med kurvor är positiv. Så 3x subtraherar med 2. Det är en annan exempel. Så det spelar ingen roll. Jag kan skriva allmänt här. Y är lika med kx plus m. Där k är större än 0. Så det spelar ingen roll. Det är oändligt många. B. Negativ, så f av x kan använda exakt samma där, men det är negativ. Så mitt k-värde är negativ. Negativ 3x subtraherar med 2. Så allmänt är y är lika med kx plus m fortfarande, men mitt k är mindre än 0. K är negativ. C. 0. Ja, det kan du fortfarande. F av x är lika med 2. Alltså, y är lika med kx plus m. Där k är lika med 0. Alltså, y är lika med m. Det är den som vi ska tänka. Ja, f av x är lika med 5 till exempel. Så den här har ingen lutning, betyder det.